inre ljus. Jag ville återanknyta till Tims föredrag, Tim Atkinson. Han håller på med kaffe nu så de hör inte vad jag säger. Men han talar ju om Anita Moorjani. Den här indiska kvinnan som var uppvuxen i Hongkong och som drabbades av cancer. Här ser man om hon hade cancer. Och det var en Tim, jag pratar om Anita Moorjani now. I'm speaking about her. Very good. I'm connecting to your Sunday service. Yeah. Hon drabbades av en otrolig hemsk cancer och hon höll verkligen på att dö. Läkarna hade gett upp hoppet, om ni kommer ihåg. Hon hade ju en upplevelse. Hon gled in liksom i andliga världen där och hon skriver så här: I was truly a being of light, as is every human being and every bit of the natural world that has ever existed, since all of nature is filled with life, and that all that life is interconnected. Så att i den här upplevelsen såg hon vem hon verkligen var, att det egentligen inte fanns något mörker utan enbart ljus. Och Anita Moorjani, hon är ju väldigt känd. Hon liksom åker runt hela världen. Det är mina batterier. Ja. Men hon åker världen runt och predikar då, eller talar om sin upplevelse. Hon är inte liksom direkt förbunden med någon kyrka. Men frågan är, varför talar man så mycket om ljus när det gäller andliga upplevelser? För ljus verkar vara en nyckelupplevelse. Och då kommer man in att jag måste berätta om min första andliga upplevelse. Ja, den skedde där, Vemdalsskalets högfjällshotell. Inte just vid högfjällshotellet utan en liten promenad bort. Jag var i Härjedalen. Ja, precis. Det är dyrt. Det var mycket billigare när jag var där. För att vi hade inte så där fruktansvärt med pengar. Så andra familjer, de åkte ju hit för att åka slalom och ha roligt. Då det kostade, då det var dyrare. Vänta, nu ska jag titta nu. Men min familj, min pappa och mamma och jag, vi åkte dit på sommaren, då var det mycket billigare. och jag var 11 år gammal. Och jag kommer ihåg en morgon, jag vaknade väldigt tidigt. Jag skulle gå ut alldeles själv, ut på äventyr. Det var roligt. Jag var alldeles ensam, liksom alla sov. Så skulle jag gå ut, liksom upptäcka världen. Ja. Jag kom inte så långt. Det var bara kanske någon kilometer så från det här högfjällshotellet. För jag stannade till vid det här berget, högfjället. Det är liksom en slags bergsrygg. Och jag är ju Stockholmsbarn, så att jag hade väl aldrig riktigt sett ett berg eller fjäll liksom. Det här var första gången som jag riktigt såg. Och det var så otroligt vackert. Det var så sällsamt och vackert. Och det var morgonsolen som föll på berget och färgerna lyste upp. Det var liksom så förbluffande vackert att jag liksom tappade andan. Det var något helt otroligt. Och man kan ju tro att det här är den andliga upplevelsen. Men nästa steg, det var att dels såg jag ju berget där framför mig. Men så började jag titta omkring där jag var. Det var liksom ett dike. Och det här var sensommar, höst. Så det var liksom vattnet var lerigt. Det var smutsigt. Det var ett dike med en bäck. Men
det var så lerigt och smutsigt så att man kunde inte se något vatten. Liksom. Det var som jag befann mig i ett skugglandskap. Så här. Och det stod mig så otroligt fult det var. Liksom. Det var jättefult. Det var berget vackert, vackert, vackert. Och så där jag stod var så otroligt fult. Och så såg jag en liten grästuva. Som såg väldigt annorlunda ut. Det stod rakt upp sån här, liksom, ja, brun och lerig. Och så bara en tofs så här med massa grässtrån. Och just då, den var otroligt ful. Det var extra ful just den här grästuvan. Så att, men på något vis jag fixerade blicken i den där grästuvan eftersom jag aldrig sett någonting sånt där förut. Och då hände ju något märkligt. Helt plötsligt, på ett ögonblick, så börjar den här grästuvan då flöda av ett inre ljus. Det var inga ord, inget budskap, men det var liksom ett andligt ljus som bara strömmade och flödade. Det var nästan som en slags inre glöd. Och jag kunde känna kärlek, jag kunde känna liksom, det var inget agg, det var inga konstigheter, utan det var någonting bra. Och det började med grästuvan, men så spreds det här över hela landskapet. Det kom till en viss punkt. Och jag tyckte det var så otroligt vackert. Jag menar, berget var vackert, men det här var vackert på ett helt annat sätt. Det var liksom, det här var egentligen det vackraste jag hade sett. Det var inte liksom berget, som kanske hittills i mitt liv hade varit det vackraste. Men nu kom det här strax efteråt, och det här var snäppet bättre liksom. Och jag var ju 11 år, så att när jag var i den åldern, jag hade inte så stora perspektiv. Så att det vackraste jag kunde tänka mig då, det var Snövit från Disney. Så att det var som att jag var i en tecknad animerad film från Snövit. Så jättevackert. Men problemet är att det var lite för stort för mig att ta in. Liksom, det var en så här överväldigande upplevelse. Liksom, översvämmade mina sinnen. Så att det var svårt att ta in allt det här vackra. Så att jag blev rädd och stängde ner. Och så sprang jag tillbaka till mina föräldrar jättesnabbt. och jag tror jag försökte berätta för dem vad som hände. Men naturligtvis det var ingen som kunde förstå vad jag sa. Så att på något vis kunde jag inte tänka så mycket på den upplevelsen. För jag förstod ingenting. Därför tänkte jag att det är viktigt att gå tillbaka och se vad som egentligen hände. När det gäller naturen, liksom kanske båda de här upplevelserna som jag hade av berget och det här skugglandskapet, de var på ett sätt andliga. För att om man är i naturen så det är väldigt lätt liksom, att få intensiva känslor av skönhet och naturens kraft och makt. Och för vi responderar starkt på naturen. Och varför gör vi det? Ja, vi kanske känner att vi är liksom en del av någonting mycket större, någonting mycket mäktigare. Och ljuset, ja, om man läser religiös litteratur eller läser om människors upplevelser så verkar det rent både bokstavligt och symboliskt så ljus verkar vara det mest centrala i andligt uppvaknande. Till exempel som Anita Moorjani, när hon dog så att säga, så såg hon ljus. Det är många som ser ljus. En teori det är att när vi första gången ser vår andliga kropp och liksom tolkar, använder vi våra andliga ögon och då tolkas det som ljus. Det är en teori. Men det här ljuset som en slags kärnerfarenhet, det är någonting som går igen i alla religioner oavsett ras och kultur. Den här känslan att vi är alla ett. Och jag tänkte bara ta några referenser i Bibeln som talar om det här. Det är från Gamla testamentet.
om Jerusalems kommande härlighet. Res dig, stråla i ljus. Ditt ljus är här. Herrens härlighet går upp över dig. Och någonting som Jesus sa. Ögat är kroppens lykta. Om nu ditt öga är friskt så får hela din kropp ljus. Sen har vi ju Paulus upplevelse. När han på sin resa närmade sig Damaskus omgavs han plötsligt av en bländande ljussken från himlen. Så att även som i den kristna religionen så förekommer det här med ljus. Och vad har då sanna föräldrar sagt? Ja, han talade om det här 1979 i Belvedere. Han sa, han håller ju väldigt långa tal, men en sak som han sa då: your mind is like a light in the darkness, even though you cannot see it as such with your physical eyes. Så att vår själ, vårt sinne, vårt andliga jag är alltså som ljus. Och han sa också att när andliga världen tittar på oss, om man säger att de är i himlen, det är de ju inte, men i alla fall om de skulle göra det, så om de tittar ner på jorden så är det någonting som här de skulle se, om ljuset var människans själar. Han använder det uttrycket. Han talar också om att människans själ är som en glödlampa. Vår själ måste fungera ordentligt. Vi måste liksom ha rätt trådar som leder energin. Det går inte, det måste vara rätt trådar som leder energin. Det går inte att det är trä eller liksom dåliga metaller. Måste kunna tåla många watt. Då kan det ge mer ljus. Och hur gör vi då? Ja, vi måste jobba på, vi måste anstränga oss. För då kan den här glödlampan eller själen lysa mer. Och kraften, ja, den kommer ju inte från glödlampan själv, utan den kommer egentligen från kraftverket. Och ju närmare vi är kraftverket, desto mer elektricitet får vi. Och naturligtvis talar Sanne far här om Gud. Kraftverket är Gud. Det är inte glödlampan själv som får kraft från sig själv, utan får kraft från Gud. Men ett problem till är att det går inte helt automatiskt, utan vi måste ha en strömbrytare också. Någon måste slå på strömbrytaren. Man kan ha en glödlampa och man kan ha ett kraftverk. Men någon gång måste man trycka på själva strömbrytaren, annars händer ingenting. Så allting kan vara perfekt. Men man måste ta det där extra lilla steget och trycka på strömbrytaren. Och hur gör man då? Ja, egentligen är det väldigt enkelt. Vi måste gå inåt. Vi måste lyssna på vad vårt hjärta säger. Vi måste fokusera på kärlek. Och det är det här dagliga arbetet. Vad vi tänker på. Tänker vi bara på det omkring oss, det yttre materiella, eller kan vi gå inåt och odla mer kärlek till människor. Kärlek till oss själva, det måste börja där. Man får helt enkelt fokusera på kärlek. Men en början till en transformerande upplevelse. Hur kan vi börja fokusera på kärlek? Kan vi uppfatta att det är något värdefullt i vårt liv? Ja, där har vi just andliga upplevelser. Och jag tror att här har vi också en liten strömbrytare, att ha andliga upplevelser. Att liksom öppna sig. Det är också en slags strömbrytare. Och vi måste ha det alla på ett personligt plan. Det räcker inte att läsa om det eller höra om det. Utan vi måste sträva efter att helt enkelt ha vår egen skatt och våra egna andliga upplevelser.
I torsdag så var Jan Peter hemma hos mig och då höll jag på att fundera på predikan och tänkte, det här ljus? Då frågade jag, för Jan Peter är ju lite andlig. Ja. mycket, ja. Och då frågade jag honom om ljus. Jag tänkte, jag testar liksom, har han nu så här, fungerar det här med ljus? Och då frågade jag, nej men jag har inte haft någonting med ljus, nej. Men så visade det sig att det var någonting där i alla fall. Så kan inte Jan Peter, kan inte du berätta om det? Ja, du får berätta om det själv. Jo, min mormor var en ängel. Alla tyckte det, hon var så godhjärtad. Ja, hon var så snäll. Så folk sa att hon var som en ängel som hade kommit ner på jorden. Så jag minns att det just mormor där som otroligt. Ja, hon var utstrålad, kärlek. Och hon dog, då var jag 4,5 år var jag. Och hon visste att hon skulle dö den natten. Så hon kallade till sig barn och barnbarn för att vi skulle säga adjö till mormor. Och då låg hon i sängen där och låg sitt milda leende. Och då plötsligt liksom strålade och ljus kring henne i hela sängen. Och det var inte bara jag som såg det utan andra också. Och ja, så ljud och mormor, jag förstod inte så mycket. Men, ja, tog jag ju. Men det var ett ljus som sagt, inte bara jag såg, så det var inte bara det var det där. Så det där var ett starkt. Ja, det var fantastiskt. Ja. Och du hade ju fler berättelser. Jag kom ihåg den här armen i Skottland tyckte jag var jätteintressant när du berättade. Ja, det är så att vi har ju, jag har alltid känt förfädernas andar skyddar. När jag var liten, alltså min pappa sa ju att du behöver aldrig vara rädd för att händer det något farligt, då kommer förfädernas andar att manifestera sig som en varg och skrämma bort de där farliga typerna. Så, och jag kände, men så är det ju, det är självklart. Så jag var helt orädd på natten, kunde gå ut glad i hågen. Jag visste att vargen skulle skydda mig. Men det var ju där i Skottland. Ja, just, när jag gick i gymnasiet så vi hade ju sommarlov redan då. Ännu längre. Och jag var och liftade omkring i Skottland någon sommar. Och ni vet hur det är. Man går längs vägen där. Så kommer en bil. Slänger man ut tummen där. Armen med tummen. Och då stannar de. För det i Skottland var det rätt lätt att få lift på den tiden. Och då hörde jag en bil. Jag tänkte att jag ska slänga ut. Men armen vägrade sig. Den satt fast. Den klämde sig vid kroppen. Och då körde bil förbi. Och det var liksom bara centimeter. Så hade jag slängt ut armen, då hade jag ju tappat bort den här armen. Och där kände jag, nu var förfäderna där igen. Och höll armen i. Och så är livet, eller hur? Jag tycker hela tiden så är. Jag menar, vi är ju kropp, men vi är framförallt ande, eller själ. Och då blir vi omgivna av förfäderna. Och sen var det massa konstiga sammanträffanden som den där gången i Kiruna. Ja, det är massa sådana exempel. Som man hade. Det var ju det. Jag jobbade ju på väderstationen i Kattejock. Gång för länge sedan. Ni vet, den ligger vid riksgränsen. Och där är ju, man kunde ju gå i fjällen, men annars var det ganska tomt. Man jobbar ju 3 dygn. Sen var man ledig 3 dygn. Så ibland åkte man ner till Norge, Narvik och Tromsø. Eller ibland så tänkte jag att man måste se lite av Sverige också. Så jag åkte till Kiruna. Så när jag kom, hoppade av tåget och tänkte, vad tråkigt att man är så ensam. Jag känner ju ingen här. Och då är det någon som ropade, Jan Peter! Och då var det Ingvar. Vi hade läst meteorologi tillsammans. Och då hade han sommarvikarie på Kiruna flygplats. Och han hade fått för sig att gå ner till station, titta på tågen. Det var ju en stor händelse. Så, ja, och då mötte vi där. Så att, jag spenderade de där 3 dagarna. Vi åkte till Jukkasjärvi
hade jättekul. Och det återigen, jag tänkte nu förfäderna, de skickade ner Ingvar lagom till tågens ankomst. Så det är så så jag vet inte vad tråkigt. Precis, tycker jag. Det är förfädernas uppgift. Så ska jag också göra. Fantastiskt, tack ska du ha. Ja. Nej, men jag tycker Jan Peters upplevelse här, det är fantastiskt. För det är mer, de upplevelserna han berättar om, de är mer normala liksom. De fletar sig in i det vardagliga livet och lite småhjälp sådär här och där. Men ändå så är Jan Peter medveten om att nu får jag lite extra hjälp. Och man kan säga att det är från Gud eller förfäder eller vad man nu tror på. Så jag tycker Jan Peter naturligtvis han har haft en del dramatiska upplevelser också, som när han drunknade, men det kan vi bortse från här liksom. Annars verkar allting vara rätt så normalt. Så jag tycker ändå det är ett slags ideal som Jan Peter lever i. För att det är ju så här att andliga upplevelser, det kan vara, för många är det ju väldigt starkt. Som det var första gången för mig. Liksom. Alltså det är så mycket så att man inte kan ta in. Därför är det bättre att sträva efter att ta det mer normalt, som Jan Peter, att integrera i det vanliga livet. Det liksom, lite varje dag är bättre än otroligt mycket, sällan. Så det ska sträva efter varje dags andliga upplevelser. Ja, jo, men vad jag vill säga till slut, att nu lever ju då en tid, vi pratar om Heavenly Trial Messiahship och nu Chompion kommer till Europa, så att det är väldigt mycket andlighet på ett sätt, men därför är det viktigt att vi öppnar oss för vår egen andlighet. Vi måste tända vårt eget inre ljus, lyssna på vår egen inre röst. För att den andliga upplevelsen har vi på ett inre personligt plan. Vi kan få hjälp utifrån i rätt miljö, rätt plats och tid. Men till syvende och sist så är det här någonting som gäller oss själva, vårt eget inre liv. Så det är någonting vi måste sträva efter att uppleva varje dag. Och tack så mycket.